Lyckas inte med det. Så kommer passningen på fel sida. Där ska ändå sätta fart här nu. Det är Wagley som gör löpningen i djupet. Där kommer den också. Här. Men det är en ny räddning. Ja, vilken möjlighet. Och där sitter den sen av Waxley. Efter 32 minuter. Ja, de ger inte upp på den här bollen som... Vecchia, det är Vecchia som är den kreativa spelaren som måste hitta på saker och ting. Och så får han nästan tillbaka bollen där av Sandberg Magnusson. Kändes som en misstänkt offside, men han var nog på rätt sida. Och så ett misstag av Göransson som rusar ut. Och det är 1-0 för guys. Aj, aj, aj. Den ville vi inte se. Stackars, stackars Viktor Göransson som gör ett... Undan från Eriksson nu och kommer tröstmål. Ja, det gör det. Han får göra sitt första mål i Gais. Rezultate rezultate de egalitate au înregistrat jucătorii de Lugo București în această ediție de campionat. Contraatac al nemțenilor cu o ușoară superioritate în acel flanc stâng de atac al lor. Iată-l pe Popadiuc, Popadiuc în viteză pe lângă Stan, Popadiuc se apropie de care o centrare bună și Rodriguez deschide scorul. Gol! Gol! Ceahlăul! Surpriză la Chiajna, minutul 17, Ceahlăul deschide scorul după o acțiune foarte bună.